15 000 människor i en glesbygd mitt i Skåne. Provinsen Sjöbo i provinsen Skåne i provinsen Sverige. Det är bara 5 mil in till Malmö. 2000 Sjöbobor pendlar dit varje dag. Men ändå dröjer sig äldre livsmönster och värderingar kvar här. De flesta har bott här hela sitt liv. Utlänningar finns det bara någon handfull. Bönder, bofasthet, orörlighet. Det var alltså denna avkrok som blev så riksbekant. När kommunfullmäktige i demokratisk ordning med en rösts övervikt beslutade att folkomrösta om man skulle bereda plats åt 15 flyktingar. Förslaget var Centerns och Moderaternas. Det gäller oss eller dem, så ställs problemet. Vi eller dem, ja eller nej. Bra Sven-Olle, det har du rätt. Ja, det är bra. Grattis. Ja, Sven. Grattis. Räddas det som räddas kan. Ja. Tack ska du ha, Sven. Sverige behöver flera såna här hjältar. Ja, det är bra. Stig hejt. Bravo! Det blir folkomröstning och låt Sverige få reda på detta ordentligt. Ett pipande fyrdel av dem här nere i vitt! Hurra! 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 Bravo! Vi ska hitta dem 25! Gården, jorden, det dagliga slitet, årstiderna som växlar. Härifrån Lövestad kan det verka långt, till och med in till centralorten Sjö. Ja, det är en veterinär en gång. Han var neger. Han var hur rolig som helst. Han var alltid där. Några hade det här någon kus som var död. Är det någon skillnad på folk här ute i Lövestad och folk från stan? Jag har aldrig varit i stånd. Jag går trots att Lövestad alltid. Men nej, tur har jag. Där man är tur, det älskar man ju. Nu har denna ort fått symbolisera inskränktheten, oginheten, främlingsfientligheten, rasismen i Sverige. Mörkrets hjärta, Sjöboandan. Men här öppnar sig en rämna i vårt land. För samtidigt har denna Sjöboanda kommit att stå för medborgarens rätt att göra sin stämma hörd. Hans värn om vår nation och dess värden. Det var ju inga problem för 15 flyktingar, det har ingen större betydelse här i Sjöbo alltså. Så jag tror det var mer alltså själva i stora loppet i hela landet, principen med flyktingmottagning som jag tycker att det så kan inte fungera bara. Det måste någon sätta sig emot här alltså, det ändrar lite på det. Det har väl kommit lite. Ja visst, nu baget så börjar det ju också att inse att Vi är här själv, kanske det är rätt. Tror ni att flyktingar och utlänningar kan vara ett hot mot Sverige? Ja, det kommer för många. Tror jag. På vilket sätt då? Ja. Ja, men då har du funderat på frågan. Ja. De blir för många. De blir fler än vi. Till slut så tar de av oss. Och då är det inte Sverige längre.
Sverige, det är värt att värna om. Ja. Yeah. De har ju sina jävla konstiga idéer. Vad som man ser med... Alltså man ser, det är ju olika rauser och allt vad det heter där ibland om, ja. Det är sådär kan jag göra. Man ser ju mat till exempel inne i Malmö, sika jävla krig där blir emellan var och en. Den ene tycker om Allah och den ene Buddha och så. Det blir ett jävla liv, ja. Så det är ju lugnare som det är nu, ja. Ove och Ruta Andersson kör in klöver på sin gård Getskog. 120 tunnland, 40 mjölkkor samt ungdjur. De har sin utkomst i Sveriges mesta jordbrukskommun. 40% av den förvärvsarbetande befolkningen här i Sjöbo arbetar i jordbruket. Siffran för hela riket är bara 3%. 40% mot 3%. Som bönder känner de sig ständigt jagade av nya jordbrukslagar. Nu står hela det svenska jordbruket inför en våldsam omvandling. Och det är ovisst om Ove och Ruta Andersson och deras barn har någon framtid här på gården. Själva grunden för deras existens är hotad. Flyktingar, det här är invandring som är köpt invandring, alltså, kan man säga. Det är det vi är emot, alltså. Så ska det inte gå till. Alltså det är bara väller in, alltså. För falska pass och sånt, och det kallar jag inte för flykting det. Han kommer hit bara för att ta nytta av vår välfärdshall, hela livet, kan man säga. Tror du att det är i stor utsträckning på det sättet då? Ja. Ja, alltså daltar för mycket med flyktingar. Det får ju finnas i sådana, hur vi har det här, ja. Tycker jag så att hela deras kultur, alltså visst kan ni ha en viss del, men de ska ha allt, hela sin matkultur och alltihopa ska de ha när de kommer hit, men så kan man ju inte. Här jag var flykting kom till annan land, så jag har funnit med deras kultur och hur de lever och sånt, ju. Och det hade fungerat mycket bättre om de hade satt sig in i det, ju. Dessa åsikter som flyter upp när man lyfter på locket. Etablissemanget tror inte sina öron. Dessa sjöboiter måste förmanas och tillrättaföras. Ändå, trots allt fördömande, ändå flyter dessa föreställningar, känslor och åsikter upp till ytan. Är de inte så de vill så hungerstrejkar de och hittar de nejna med det här, man. Ja, det var ju som min familj uppe i Stockholm, man skulle flytta till Norsborg. Fick de på sjunde våningen. Så fick de, beställde de allt sånt. Kom de från utlandet, bara beställde grejer och sånt. Så fick de inte den färgen på soffan och bord och hyllorna. Bara hotade de ut från balkongen. Rätt ut. Så drev de om panelen, alltså parketten, och bara jävla pantofflor. Efter ungefär 2 år så... Boom, sa bara nej till sexan. Rasade hela våningen. Ja, jag säger bara att jag vill inte ha i dem. Det blev ett förkrossande nej. 68%, 2 av 3 Sjöbobor, röstade nej till flyktingar. Den natten, den 18 september 1988, beslöt Bertil Persson att flytta ifrån Sjöbo. Här kan man bara inte bo, tänkte han.
Hela året har han arbetat i Sjöbo aktionsgrupp för flyktingar. Nu har han flyttat hit till Snårestad i Ystad kommun. Det är väl först egentligen när jag kommit hit som jag förstår att Sjöbo är inte riktigt som andra kommuner. Det är svårt att förklara sig där så att folk ska tro att man kan känna skillnad när man passerar en kommungräns eller någonting sånt där. Men vi har tidigare sagt att det verkar som om det lägrar sig en rädsla över folket. En rädsla för allt det främmande som vi invandrare, det vill säga jag kom ursprungligen från Kristianstad. Och det var ju väldigt långt, för i Sjöbo åker man nog inte längre, eller man accepterar nog inte människor som kommer längre bort än vad man kan färdas på en hästskjuts under en dag ungefär. Så när man kommer så långt ifrån så är det lite skrämmande, och det är nog det man tänker sig, att ska här komma några människor nu och förändra så som vi alltid har levt. Jag hade blivit väldigt förvånad om det hade blivit något annat valresultat. Jag blev inte ens chockad över att det blev så stor majoritet. Jag tycker man måste nästan ha varit blind. Alltså man har bott här ute i ganska många år. Man måste ha varit blind och döv för att inte uppmärksamma att det är... Jag vill inte säga stämningar, men det finns ju en rädsla för det. Det som inte är vanligt, utan minsta tvekan, det tror jag finns överallt på landet. Och jag menar, man måste ha varit blind och döv om man inte har uppmärksammat det. Svinstallarna på Åke Hanssons gård i Araskog. 50 modersuggor. Åke Hansson är född här på gården. Han är partibroder med Sven Olle Olsson. Han har suttit i kommunstyrelsen i 20 år. En av Sven Olle Olssons punkter, det är ju att om det kommer allt för många flyktingar hit så hotas vårt svenska kulturarv, kan man väl uttrycka det. Delar du den åsikten? Där kommer du in på, du menar ju då att det blir en viss uppblandning med det svenska folket, det är det du är ute efter klart, och att vi inte då är den här kommentaren som man la blonda och blåögda. Ja just det, jo men det är ju, jo visst det är det du är efter. Det är det jag frågar, ja. Men det svarar jag inte på. Nej. Varför det då? Det gör det inte. Nej, jag bara undrar varför du inte vill svara på. Nej, men du, jag fattar ju dig, så det du frågar mig efter det är att jag kan tänka mig då att du sa det på ett svenska kulturarv. Mm. Att vi ska behålla då, så vi inte blandar upp oss helt enkelt med invandrarsidan. Eller jag fattar fel. Nej, det är ju Sven Olle Olssons ståndpunkt. Mm. Och den, det är många som delar den. Ja, det gör jag också. Vad är det svenska kulturarvet för någonting? Vad är en svensk för någonting? Vad en svensk är? Mm. Ja, det är en sån som jag. Vad är du då? Vad var jag här? Jag är en lugn, trygg skåning. Midsommar i Övers Eke, Färshärad, Sjöbo kommun. Är nu folk här helt enkelt bara ogina, rasistiska bondtölpar? Är Sjöbo bara en mörksens håla?
Är det bara i sån här jordmån som främlingsfientlighet kan gro? Bara här skulle en folkomröstning vara möjlig. Och med detta resultat. I så fall är det väl inget problem. Då behöver man väl inte pracka på Sjöboborna en handfull utlänningar. Men å andra sidan, kan Sjöbo verkligen vara en alldeles säregen ort i Sverige, olik alla andra? Folket här, de här människorna, tänker inte de som folk gör mest. De sociala motsättningarna är väl här ungefär som i Sverige stort. Klassskiktningen likartad. I så fall, tickar det då en bomb här? I Sjöbo ett förebud kan det sprida sig som en smitta. Jag tror att ungefär samma åsikter finns i hela landet. I stort sett när man gjorde en riksomfattande folkomröstning så kom nej-sidan att få majoritet. Det är jag helt övertygad om. Under förutsättning att det är en just folkomröstning och att det finns så att säga företrädare för båda sidor. För att en folkomröstning ska fungera så måste det finnas någon kommitté eller några personer som jobbar för de här idéerna. Så fungerar det givetvis inte. Men under de förutsättningarna så är jag rätt så säker på att resultatet skulle bli detsamma. Det är just det som gör frågan så allvarlig. Inte vad som händer i en ganska liten och ganska bortglömd kommun innan detta hände. Någonstans mitt i Skåne. Utan det som var viktigt var ju att Sjöbo inte fick bli exemplet som ynglade av sig kommun efter kommun. Man kunde hänvisa till Sjöbo. Därför tycker jag att det motstånd som har vuxit fram här har varit så viktigt. Det har åtminstone inte gått smärtfritt att göra så som man har gjort i Sjöbo. Det har åtminstone mött motstånd både från aktiva människor inom kommunen och från massmedia, bevakning och sånt har också haft en roll i det. Sveriges kornbord. 5 mil till Malmö. Det kapitalistiska centret i regionen. Den gamla motsättningen mellan stad och land. Sjöbos politiska rötter rotar sig i tiden för industrialismens genombrott. Ur hotet från industrin och flykten från landet väcktes en fientlighet mot stadsbor och mot folk från främmande länder. I Bondeförbundets grundprogram från 1933 läser vi följande. Som en nationell uppgift framstår den svenska folkstammens bevarande mot inblandning av mindervärdiga utländska raselement samt motverkande av invandring till Sverige av icke önskvärda främlingar. Jag ska läsa upp en punkt ur Bondeförbundets program. Du känner till den, va? Ja, du kan inte läsa upp den, för jag vet ungefär vad du syftar till. Du kunde läst upp ungefär samma hade du funnit hos Per Albin Hansen, socialdemokrater och så vidare. Man tänkte i annorlunda banor. Och du behöver inte gå så långt tillbaka, min vän. Jag tycker, har du läst broschyren Sjöbo, ett demokratiskt föredöme? Mm. Jag hoppas det har gjort, ja. På första sidan inläs med att visa skillnaden i tänkesätt bara på de senaste 25 åren. Vad Tage Erlander sa 1965 och vad Sten Andersson sa 1987 eller när det var 88. 87 tror jag det var. Och ingen vill väl beskylla Tage Erlander för att vara rasist. Men det han sa, hade han sagt det idag så vet du, skjutsingen om inte han hade fått lite grann sån där stämpel över sig. Det visar ju att utvecklingen har gått väldigt fort, men det är inte alltid säkert att utvecklingen går åt rätt håll. Den kan gå lite grann snett ibland också. Tage Erlander 1965 angående amerikanska och svenska förhållanden. Vi svenskar lever ju i en så oändligt mycket lyckligare lottad situation. Vårt lands befolkning är homogen, inte bara i fråga om rasen, utan också i andra avseenden. Uttalandet citeras i broschyren Sjöbo, ett demokratiskt föredöme, som är en pamflett mot svensk flyktingpolitik. Vidare citeras utrikesminister Sten Andersson i FN 20 år senare. Sverige har på några få årtionden förvandlats från ett befolkningsmässigt homogent samhälle
till ett mångnationellt. Utvecklingen har gått väldigt fort, konstaterar Sven-Olof Olsson. Och den har gått snett. Samma kan du finna i alla partierna då i samtid med detta, eller på 30-talet, 20-talet. Då tänkte man i de här banorna. Och Hitler var väl den som drev det här allra längst, det här tänkandet. Han drev det långt? Ja. Han drev det väl längst av alla. Det rastänkande som demonstreras i Bondeförbundets program, det tillhörde länge en etablerad livsåskådning i Sverige. Utvecklingen har gått fort, konstaterar alltså Sven-Olof Olsson. Och den har gått snett. För Sveriges befolkning är inte längre homogen i fråga om rasen. Bevara Sverige svenskt. Vad jag upplevde med samma då i samband med valet, det var ju blåsten av nazismens vindar på 30-talet, och det kändes på något sätt som de här vindarna är tillbaka igen. Och det som jag tycker är jätteviktigt i den här frågan, att så att säga Sven Olle har ju liksom gjort fascistiska tankegångarna rumsrena igen. Va? Inte minst så fick vi ju känna av det efteråt också i form av olika hot som vi så att säga fick från olika håll, flera av oss här, och inte minst Karin har ju fått massor av detta. Och det jag blev så att säga personligen blev mest rädd för i samband med folkomröstningen var just att man gav rätt till de här så att säga fascistiska tankarna att bli rumsrena igen. Fredsgruppens café i Lövestad. Vi var på fredskaféet en dag, Camilla och jag. Då kom det ett gäng Sverigepartimedlemmar. Var det? Ja, det var det. Mm. Och vi skulle dela ett flygblad i Lövestad för Sunulle. De hoppade på oss direkt och gav oss varsin lapp. Men vi sa nej tack, det vill vi inte ha. Så gick vi därifrån och tänkte vi, ja, vi går dit där igen. Tog varsin lapp och rev i sönder framför ögonen på oss. Då upptäckte de att det fanns ett litet café i Lövestad, och så de gick in där och gömde lappar i hela kaféet. Bland våra lappar för flyktingar och sånt här. Och de var rätt aggressiva mot oss, så det var rätt obehagligt tyckte jag. Och det värsta är att de här ungdomarna, de ser helt vanliga ut va. Så som vem som helst, de är kanske lite, antagligen är det sådana med föräldrar som har studerat och gått högt upp. För att de hade väldigt fina kläder och märkeskläder och så vidare. Men annars var liksom inte precis skinnhuvud eller något sånt. Utan de såg ut som vem som helst. Och det är ju så. Det var äldre som var med där. Fina herrar var med där. Och fina damer som var jättemycket målade och hade päls och såna. Men de var ju den typen tyckte jag. Obehagligt. Mm. På 30-talet fanns i Sjöbo en lokalavdelning av Svenska nationalsocialistiska partiet. Nu har det hävdats att det finns ett samband mellan Sjöbos nazistiska förflutna och folkomröstningen. Men vi vet inte hur man skulle kunna beskriva detta samband mellan då och nu. Man begränsar också betydelsen av det inträffade genom att klistra en nazistisk etikett på det. Man gör det extremt och därmed ofarligt. Men naturligtvis stack olika rasistiska och fascistiska grupper upp sina trynen i Sjöbo under flyktingdebatten. Här promenerar medlemmen i Nysvenska rörelsen, professor Göran Englund. Nysvenska rörelsen är en fascistisk organisation. Naturligtvis förnekar man detta. Men det är bara att gå till ledaren Per Engdahls skrifter och kolla. Professor Englund är den ena av två författare till pamfletten Sjöbo, ett demokratiskt föredöme, som argumenterar för ett nej i folkomröstningen. Centern i Sjöbo ställer sig bakom broschyren och bekostade distributionen i kommunen. Sven-Olof har ju blivit utesluten ur sitt parti på grund av den här broschyren.
Ja, han har blivit utesluten. Man har sagt att det har varit samröre med Nysvenska rörelsen, vilket är en ren ohederlighet. Han har aldrig haft en samröre med Nysvenska rörelsen. Jag är visserligen med Nysvenska rörelsen, men har klart redan från början sagt ifrån att denna rörelse inte har det ringaste med denna broschyr att göra. Då har vi också talat om att han blivit utesluten på grund av samröre med mig. Och det anser jag vara någonting skandalöst i ett fritt samhälle som ska bygga på fri debatt. Att man utesluter en person på grund av samröre med en person som kanske i vissa avseenden har en annan politisk uppfattning. Ja, det har ju stått en stor strejk kring detta ord rasism. Och alla inblandade parters på nej-sidan har ju sagt om och om igen, nej men rasister är vi verkligen inte. Det är kanske meningslöst att använda det ordet. Om man definierar rasism som ett, liksom ett lagfäst system som skiljer raser åt, så finns det ingen rasism, mer än möjligen i Sydafrika då, med apartheidsystemet. Men om man med rasism menar att man menar sig kunna bedöma människors inre halt och hållning och egenskaper när man vet deras etniska bakgrund och när man värderar olika folkgrupper, inte möter varje individ förutsättningslöst, då tycker jag att det är en slags rasism. Och i den meningen så finns det rasism. Det fanns i den pamfletten som skickades ut mycket klart, där man talade om det svenska folkets egenskaper jämfört med andra folk, och det har funnits i tal av Sven Olle. Och det finns, vad säger i det mannen på gatan säger, där finns rasism i den meningen. Bo Håkansson, kyrkoherden i Lövestads församling, var djupt engagerad i kampen för ett ja i folkomröstningarna. På söndagarna, inför en församling vars majoritet röstat nej till flyktingen, predikar han det kristna budskapet om människokärlek och medkänsla med de svaga och förtryckta. Här i Lövestad kan man få en känsla av att tiden stått stilla. Att världen inte har blivit mindre. Men vårt land kommer aldrig mer att bli detsamma som det förut varit. Nu bor här 1 miljon människor med utländsk härkomst. Från och med nu är vi och kommer att förbli en mångkulturell nation, vare sig vi vill det eller inte. Och det är nu vi kan välja. Antingen ett tvåkulturellt Sverige med skärpta motsättningar och ökat förtryck, vi och dem. Eller ett Sverige som tillgodogör sig invandringen, ett rikare och bättre Sverige. Han bodde i staden Ur. Skrämmer det er ändå inte lite grann att de här människorna kommer ifrån vilt främmande kulturer med främmande religion, främmande tänkesätt, främmande handlingsmönster? I vårt handlingsmönster ingår exempelvis debattera, diskutera, argumentera, kanske till och med demonstrera. Men vi ersätter aldrig detta, vare sig med våldshandlingar, med vapenhot eller mord. Vad får er att tro att dessa människor över en natt byter karaktär? Hur kan ni vara så naiva, mina vänner, som ni tror på detta? Har du märkt någon förändring i rikspolitiken i den här frågan? Tyvärr har jag väl inte det gjort. Däremot så har väl de senaste veckornas internationella händelser åstadkommit en del, kanske lite grann av omtänkande också, eller i varje fall eftertanke. Och över det fria ordet som du i praktiken är. Och det visar ju att när jag i fullmäktige sa att det finns ibland de här människorna som kommer hit, de som
använder våld istället för argument i sitt agerande. Det visar ju att jag hade ju inte fel. Och jag har ju fått lida mycket smälek för att jag vågade säga detta. Det var sant och det är sant idag. Det är bara det, man vill inte se sanningen i ögonen. Det blev väl först en fråga för mig när jag hörde Sven-Olof Olsson stå och tala i fullmäktige 1985 om att man inte kunde ta emot dessa människor därför att de var helt annorlunda än vi svenskar. De brukade våld när vi istället diskuterade. Det tycker jag var signalen, och det tror jag var för många av oss som har kämpat för flyktingar. Därför att där, den var en sån grundläggande, det var inte att man diskuterade om man kunde ta emot flyktingar, utan där var helt enkelt diskussionen att de ska inte komma till Sjöbo. Och då var det ju dags att agera. Evedsklosters slott, en av landets största jordegendomar. Här bor friherrinnan Madeleine Rammel. Madeleine Rammel har väl blivit det mest kända namnet på ja-sidan. Hon är moderat och gick emot partilinjen i flyktingfrågan. Som straff sparkade moderaterna henne från ordförandeposten i socialnämnden. Jag tycker man känner en klar splittring. Det är väl precis likadant som man säger om sina vänner, att man inte vill alltid ta reda på vad ens vänner tycker i den här frågan. Så är det samma sak här, att människor som man har litat på och arbetat tillsammans med vill man ibland inte höra vad de har röstat. Det är en oerhört djup besvikelse över att människor har så olika värderingar. Jag menar naturligtvis inte att alla människor måste tycka lika, men det här är liksom en sån grundläggande värdering, och att man så totalt kan tycka olika där, det är för många av oss en svår process att genomlida. Styrelsen för Sjöbo aktionsgrupp för flyktingar, SAF. Gruppen har ordnat informationsmöten, studiecirklar, kulturfestival med invandrare. Valresultatet blev för många av dem en bedövande chock. De har kritiserats för att moralisera och skriva folk på näsan. Men hur skulle vi göra, försvarar de sig. Man måste ju slåss för det man anser rätt. SAF fortsätter sitt arbete, de är 700 medlemmar. Så här beskriver de Sven-Olle Olssons taktik. Han har spelat ut folks fördomar, va? Det är vad han faktiskt har gjort. Och så, jag tycker, jag sa det också i ett kommunfullmäktige sammanhang, att jag tycker att han har faktiskt missbrukat sin roll som politiker. För jag tycker som politiker är man skyldig att sätta sig in i de frågor man ska ta ställning till. Jag tycker att han har nästan vägrat att göra, och istället utnyttjat de fördomar som folk har. Va? Det här att ställa svaga grupper mot varandra. Att säga att om vi tar emot flyktingar så betyder det att då blir det andra grupper i samhället som får betala priset för det. Till exempel, han har sagt mycket annat som är väldigt allvarligt. Va? Men det är en sån sak som folk tar till sitt hjärta, va? Och lyssnar på. Det är inte meningen att de ska, liksom, hade vi kommit ner där och behövt hjälp, det hade vi aldrig fått någon hjälp där nere. Det ser man ju på de som kommer redan, ja. Jag kan väl komma ner en svensk till exempel, de skövde han med en gång, ju. Ja, inte med. Det var ju en uppflöjde grannsen, ju, som de skövde, ju. Så då, det tycker jag, de ska inte komma hit här heller och få hjälp. Då är det bättre att vi får den hjälpen, men det får vi inte, ju. Det finns 100 000 muslimer i Sverige. Ja. En del av de muslimerna har ju krävt att regeringen ska stoppa utgivningen av Rushdies bok. Ja. Ja. Är det någonting, är det i linje med vad du tidigare sa? Ja, det tycker jag. En del av de här muslimerna har ju också gett uttryck för full förståelse för Khomeinis dödsdom över Rusty, och att de mer eller mindre öppet säger att de skulle vara beredda att utföra det här dådet. Man har inte sagt det rent klart, men man har i varje fall kunnat skönja det mellan raderna, så att säga.
Nu ska vi för allt i världen inte ta slutsatsen att vi genom detta har 100 000 presumtiva mördare i det här landet. Det gör i varje fall inte jag, det vill jag mycket klart säga ifrån. Men det räcker ju om 5 eller 10 eller till och med en av de här 100 000 känner på det här sättet och skulle utföra någonting sånt här. Här uttrycker Sven-Olle Olsson väl den svenska terroristlagstiftningens utformning. Varje utlänning är en potentiell terrorist. Mot en svensk krävs alltid bevis. Mot en utlänning behövs bara misstanke. Samtidigt som Chevoiter förmanas att inte hysa fördomar mot utlänningar kastar regeringen varje år ut ett par tusen politiska flyktingar. Diskrimineras utlänningar i arbetslivet, tvingas utlänningar att leva på socialhjälp istället för att arbeta. Och nu har riksdagen antagit en ny, hårdare utlänningslag. Just vad Centerpartiet och Moderaterna i Sjöbo efterlyst. Lagen innebär att många flyktingar aldrig kommer att nå vårt lands gränser. Och de som lyckas ta sig hit, deras rättssäkerhet blir än mindre. Invandringen har nu tagit sådana proportioner att det inte sker någon assimilering i någon större utsträckning, utan dessa människor lever i sina egna samhällen och det växer upp, kan man nästan säga, nya nationer inom Sverige. Och detta, kanske med något undantag, har ständigt skapat motsättningar i andra länder. Och vi måste komma ihåg att vi är en liten nation på 8,5 miljoner människor som lever i skärningspunkten mellan två stormaktsblock. Vi kan utsättas för mycket stora påfrestningar i framtiden, och att då ha en homogen befolkning och små motsättningar inom nationen är en mycket viktig sak för nationell överlevnaden. Så att jag tror att det är en mycket farlig politik som vi är inne på. Det är ju lite grann sanningen är det som sker. Vi lägger ner 25 miljarder på ett försvar. Vi reagerar våldsamt när vi ser någon krusning på vattenytan nere utanför Karlskrona och Sölvesborg och så vidare, och tror att det kör omkring en utländsk ubåt, förmodligen en rysk kanske. Men vi reagerar inte mot att vi tar in tusentals människor varje år om vilka vi inget vet. Vi vet inte hur de kan komma att ställas i ett krisläge. I ett krisläge. Då kan alltså utlänningarna i vårt land falla oss i ryggen. Och det räcker med att en enda hyser sådana avsikter. Det är inte från germaner hotet kommer. Det kommer från turkar, araber, andra främmande folk. Dessa muslimer. Ja, samhället förändrar sig så kvickt nu för tiden så det är svårt att blicka in i tiden hur. Sen är det väl lite också det här, man tänker sig finskar och danskar och sådana som är i Sverige. Men det är väl inte så stor skillnad på utseendemässigt om man ser så. Kommer det där nerifrån, det är dock lite mer kanske mörkare överhuvudtaget, både i hårfärg och ögon. Och det är väl där man ser det mest att det kommer, annars har man kanske inte sett många att det var där nerifrån. Barnen som pratar svenska idag och perfekt svenska, de hör man inte att det kommer därifrån. Det syns liksom bara att jag tycker att det är. Jag vet ju inte om de har lite mer humör, vad man ska kalla för hetsigare humör, men det kan jag väl inte tänka. Det är väl. Ja, det får inte ta död på vår kultur. Bara för att vi får in massa flyktingar här. Kommer en flykting hit till landet så ska han finnas i kultur vi har här, och vi ska ju inte ändra oss efter han, deras kultur. För då är vi snart ur och reser. Vi tycker oss ha upplevt här i Sjöbo en, vi kallar det en krypande rädsla. Har ni märkt den? Ja, oja. Jag har ju haft kontakt med särskilt en centerpartist.
fullmäktigeledamot. Som det sista halvåret inför valet så talas vi vid. Och han var oerhört upprörd över vad det här hade ställt till med. Men han ville ju för allt i världen inte träda fram. Ville absolut inte detta. Många av de som har arbetat för flyktingar är ju folk som, av en, som har, kommer utifrån eller utsocknes då, som har flyttat hit. Som inte har den här förankringen i bygden. För har man den förankringen i bygden och går emot den ström som har varit, då ligger man jävligt risigt till. Kan du beskriva Sven-Olof Olsson som politiker? Nej, det vill jag inte göra. Varför det? För jag funderar om jag ska, vad jag ska säga. Vi väntar lite. Är du ängslig för... försöker du styra din tunga? Är du ängslig för reaktioner? Lite grann är jag kanske. Inte för min egen del, men för familjen. Jag frågar därför att... Det tycker vi också har märkt här i Sjöbo, att det finns en alldeles bestämd rädsla att uttala sig. Jo, det kan vara rätt, men jag är ju inte rädd utan att jag vågar stå för det jag tror på. Har folkomröstningen splittrat samhället? Ja, det har den gjort. Och den har nog splittrat familjer också och... Det har blivit en ny stämning över det hela. Än om folk hälsar och nickar och lär så är det ju... Det är någonting som har hänt. Någonting har hänt. Detta har hänt Britt-Marie Nilsson. Hon var kontorist på arbetarkommunen i Sjöbo och satt för Socialdemokraterna i fullmäktige. Det var hon som skrev den första motionen om att kommunen skulle ta emot flyktingar. Men det fanns medlemmar i den socialdemokratiska fullmäktigegruppen som redan från början var emot flyktingmottagning. Hon engagerade sig allt mer i flyktingfrågan. Partiet ansåg henne besvärlig och illojal. Hon trakasserades. Och Britt-Marie Nilsson slutade sin anställning på arbetarkommunen och ställde sin plats i fullmäktige till förfogande. Eisers Trikå i Sjöbo. Vi ber facket hjälpa oss göra intervjuer på fabriken. Men ingen vill ställa upp. Varför, frågar vi i telefon. Flickorna säger att de inte vågar säga något för då kan de stå här utanför och vänta, säger fackets representant. Vilka då? Ja, de som håller på. Vilka är det som håller på då? Det kan fackets representant inte svara på. Inte heller facket vill ställa upp. Trelleborgs skumme i Sjöbo. Inte heller här vill någon ställa upp för en intervju. Fackets representant här anser att det är bäst att glömma frågan. Den är uttjatad. För övrigt vill inte företaget ha någon politik på arbetsplatsen. Jag tycker att just facket hade haft en möjlighet här att visa solidaritet. Man har ju funderat på de här frågorna varför inte vissa har ställt upp. Och en del kanske har blivit rädda av vad vi som har varit aktiva har varit utsatta för. Blivit skrämda, men man är ju inte någon mål med att springa och gömma sig. Sen måste det faktiskt också vara så att rätt många socialdemokrater inte vill ha hit några flyktingar. Ja, helt riktigt. Det finns de som har visat ett ansikt utåt men som har kommit till mig och haft en helt annan åsikt och tyckt att nu ska vi lugna ner oss. Speciellt nu inför valet, en tre kvartal före valet, att vi ska ligga lågt. Här kan vi tappa röster och sånt och det skrämmer mig fruktansvärt att folk är så cyniska och taktiska för att vinna ett val eller att
behålla sin plats i fullmäktige eller något. Det... Man kan tala om Sjöbos speciella struktur och gammal bondekonservatism. Men en majoritet av socialdemokraterna i Sjöbo röstade nej. Detta är det politiska sprängstoffet. Och mellan var fjärde och var tredje socialdemokrat röstade på Sven-Olof Olsson i kommunalvalet. Här ligger en bomb och tickar i Sjöbo. Det finns en klassmässig grund för det missnöje som uttrycktes i folkomröstningen och valet. Denna klassmässiga grund består av småföretagare, arbetare i mindre företag, lägre tjänstemän. Det är inte alls givet att Sjöbo blir en parentes. Ja, att det gick som det gick, det beror naturligtvis på Sven-Olof Olsson. Att det fanns en stark man som drev det. Som fångade då upp en opinion, får man säga, eftersom det var en majoritet. Och mycket skickligt drev det. Sven-Olof Olsson tidigare när man kommunalråd och när det var fråga om att driva valsjöstation och liknande, då vägrade han att uttala sig för press och han vägrade att vara med i radio väldigt, väldigt ofta. Nu har han istället utnyttjat massmedia. För han vet att även om journalister ställer honom till svar så han får massor med journalister emot sig, så är det ju ändå han som har rätt. För de flesta här tycker samma sak. Så det har ingen betydelse hur han framställs i massmedia. Och det är nästan bättre att han framställs som då inom citaterna svinorda. Tidningarna var kanske en av våra största bundsförvaltare. Även om det inte var deras avsikt. Det var väl ett... Därför det finns en inbyggt sinne för fair play hos de flesta människor. Och när en människa som de nu känner blir utsatt för allt för grova övertramp och oförskämdheter, då reagerar man medvetet eller omedvetet till dennes försvar, och vi hade kanske lite grann hjälp av detta. Jo, jag förutsätter ju att dina väljare inte blir speciellt imponerade när någon skådis kallar dig för svinolle. Nej, nej. Det tog mig väl lite grann kanske när jag läste detta första gången, men det var egentligen inte i samband med flyktingdebatten. Jag tror jag blev död till detta. Det är ju en skribent i Sjöbo kommun som gav mig det här namnet. Det är väl så att svinolle är ett begrepp på något sätt i Sjöbo. Har varit det väldigt länge. Det fanns nog här när jag kom hit för över 10 år sedan. Första gången jag hörde det var i samband med stationen, när de rev Valsjöstation. Där var ju Sven-Olof Olsson en av de drivande bakom då. Och det var ju ett beslut som man tyckte väldigt illa om. Och då hörde jag många som kallade honom för svinolle. Så jag tror snarare att man kan säga att jag menar, han heter Sven-Olof Olsson och han har emellanåt uppfört sig som en maktfullkomlig politiker. Och då vore ju konstigt om man inte i folkmun blir kallad svinolle. Sen drabbas ju den här killen av någonting som inte var så roligt, som kanske gav honom en liten tankeställare. I slutskedet på folkomröstningsdebatten här, och så var det ju någon eller några som hade företagit sig att på hans hus spraya med färg. Här bor grisen. Nu tar vi bägge armarna. Ett och två. Kanske hade den massmediala uppståndelsen den effekten på Sjöboborna att många röstade nej i ren förbannelse. De kan ha upplevt sig löpa gatlopp i tidningar, radio och tv. Utpekade som inskränkta, efterblivna, främlingshatare och rasister. Kanske upplever de det här programmet på samma sätt. Här ska ingen komma och tala om för oss vad vi ska tänka och tycka. Allan Månsson, för detta småbrukare, rättare, diversarbetare. Född här på trakten, har alltid röstat på böndernas parti. Vad tycker du om Sven-Olle? Ja, det har jag känt. Det här var det. Ända sedan han var på. Jag har varit där många gånger, för jag jobbar i en spannmålsfirma.
Vi körde en för, han hade grisar runt. Han bjöd alltid kaffe. Nu vi hade läst det och sånt. Får jag fråga, röstade du på Sven-Olle? Ja, det gjorde jag. Men samtidigt röstade du ja i flyktingfrågan? Ja, det var kanske så, och så där. Esbjörn hette mitt samvete, så hade jag ju inte med det att göra, för det var andra orsaker. Mitt samvete. Vi är ju människor alla. Och vi ska bo någonstans. Och vi har ju fått ju. Vårt liv är ju Guds gåva. Och han. Religiösa synpunkter. Att vi alla människor har rätt att leva och bo på jorden. Så tänkte jag. Vad säger du om... Men jag ser något, det är inte för lov att göra något. Och där Stockholm ska sitta här och bestämma vad vi ska göra i Skåne. Det kan jag som representant för Skåne säga att det är inte lämpligt. Att det ska sitta och bestämma oss. För det begriper inte. Valresultatet kan tolkas som ett uppror mot själva det svenska samhällssystemet. Det gör forskarna Thomas Pettersson och Björn Fryklund som har studerat folkomröstningen. Sjöboborna vänder sig mot stat och överhet som ständigt prackar på dem nya jordbrukslagar, påbud och pålagor. Var fjärde anställd inom jordbruket och 30% av småföretagarna i Sjöbo har rensats bort under 5 år. När så den tunga kommunalpolitikern Sven-Olle Olsson, bygdens son, vänder sig direkt till folket blir flyktingpolitiken en samlande fråga. Jag är ju i mina hemskaste drömmar emellanåt trott att han tillsammans med de andra Sjöbo-politikerna här och inom Centern skulle åka på någon slags korståg genom Sverige. Och få med sig väldigt många människor. Och jag tror det finns en fara med det alltså. Att om Sven-Olle Olsson skulle vilja göra detta och dessutom då samarbeta med andra folkliga politiker på andra orter som har samma åsikter, för det finns säkert, så tror jag finns en väldigt stor fara. Jag tror att han har många av de egenskaper som en stark ledare har. Och i en politiskt osäker period söker man sig ännu mer till sådana starka ledargestalter. Och är då budskapet att peka ut en viss grupp som farlig, som hotande vårt samhälle, så som han nu har gjort med flyktingar, då tycker jag det, hade detta varit 39 istället för 89, så hade kanske en utveckling börjat här som man inte hade kunnat styra. Jag tror inte det sker nu. Jag tror inte man kan lägga locket på den här diskussionen och tro att den är avslutad genom att vi har haft en folkomröstning, sen ska Sverige återgå till ordningen igen. Jag tror att stämningarna är sådana att folk på något sätt kommer att se till att vad vi tycker och känner för, det ska vi också se till att på något sätt omsätta i praktisk verklighet. Och passar inte de etablerade partierna sig, så är risken uppenbar för att vi kommer att få ett svenskt framstegsparti i likhet med som man har i Norge och i Danmark. Och det kommer in i riksdagen, det är jag övertygad om man hittar den rätta besättningen. Men problemen för sådana här nya partier, det är ju alltid att de kommer att få en ytterlighetsstämpel på sig ögonblickligen, och man kommer att rota i de här människorna som förflutna och undrar, har de bott i Sjöbo en gång under nazitiden på 39, 40, 41 eller vad? Vad är det för bakgrund de har? De kommer verkligen att bli skärskådade, de här som ställer sig eventuellt i täten för ett nytt parti. Men klarar man av att hitta de rätta personerna, så är jag ganska så övertygad om att den här frågan är så pass viktig så att den förmår folk att byta parti och till och med att rösta på ett sånt här nytt. Frågan om utlänningarna i vårt land, de som bor här och de som söker sig hit.
Den är så infekterad att den förmår suga upp en massa missnöje. Den är användbar i all slags missnöjespolitik. Se på Norge, Danmark, Västtyskland, Frankrike. Ni har ingenstans att vända er. Jag menar politiskt. Nej, det har vi inte. Ni har varandra, ni kan sitta och gaffla med, men sen blir det inte mer. Precis. Men jag tror att Stina, alla kommuner vill är det inte. De vill liksom nå Fröborg för att... Mm. Samtidigt är det ju så att de allra flesta kommuner här i Sverige har ju tagit emot flyktingar. Mm. Det är ju för de inte har haft som nå Fröborg för att det. En som säger vad han tycker om flyktingar. De andra har ju ingen så. Men de skulle nog gärna vilja ha det, tror jag. Men varför då, undrar jag. Varför är den här frågan så viktig? Nej. Ja, det är ju för att vi som bor här vill ha det bättre. Det är det ju. Det är klart. Vi vill ju, som jag säger, till våra som kommer efter oss här vill ha det lite bättre. Så jag har någonstans att bo och... lägenheter och jobb och sånt, va? Till folket i Sjöbo predikades vad de skulle tänka och tycka istället för att ta upp argumenten om välfärden och dess brister. Frågan om flyktingarna är också en klassfråga. Och vad var det för ett spel som folket i Sjöbo blev en del av? Å ena sidan fördöms de för att hysa främlingsfientliga åsikter. Å andra sidan kan de dagligen upplysas om statens hantering och diskriminering av flyktingar och utlänningar. Mellan dessa båda samtidiga budskap krälar rasismen fram. Valet i Sjöbo är allvarligt. Det får aldrig bli en fråga om oss eller dem. Då går vi mot en katastrof. Frågan hur det mångkulturella Sverige ska kunna smälta samman till en fungerande nation. Den frågan är livsviktig för vårt lands framtid.